Hej och välkomna till Geo-vloggen. Jag har tagit mig till ett område som kallas för Fiskeby. Bakom mig här så finns ett gammalt pappersbruk som användes här för många år sedan. Men innan det kom hit så var det liksom bebyggelse här. Det var flera småhus. Det var en hamn där den här kranen användes. Kranen användes för att lyfta upp det gods som transporterades från Finspång. Bland annat kanoner som kom med pråmar över sjön Glan ner till Fiskeby. Här inne i skogsdungen så finns det också en liten jordkällare som vi ska titta lite närmare på. Så vi tar oss in dit. Här inne förvarade de boende i området sin mat. Det var liksom sylt och det var korvar och allt man kan tänka sig som man har på den tiden. Det går flera rum åt det här hållet som vi ska gå och titta på. Sen hade de då sina bostadshus runt omkring här och fått berättat för mig. Men vi går vidare och tittar. Förutom alla träplankor och spik så är det inte så mycket rester kvar som visar att det har varit ett förråd. Gammal konservburk. Det luktar bränt här inne. Jag tror att de har någon varit här och eldat. Jag ser rester på golvet också. Efter brand. Sen funderar jag på de här penseln. Undrar hur länge de har varit här. Jag såg fler dörrar där ute. Vi ska gå och titta på dem. Rester efter graffitikonstnärer. Och fest. En hel del glasfitter på golvet när jag ser nu. Fastnar i de där varenda gång jag går ut till de dörr. Jag tror nog att det här förrådet har sett sina bästa dagar. Det var heller inte så mycket kladdat så här med konst som det brukar vara på sådana här övergivna ställen.
Det är den här väggen här, men det var ingenting invändigt. Trots att vi såg rester av tomma sprayburkar. Men det var allt ifrån gamla Fiskebyhamnen. Tack för att ni tittade. Jag hoppas ni gillar de här övergivna ställena. Kommentera, gilla och släng in en prenumeration så hörs vi snart igen. Hej då!